är utfört i henhold till retningslinjerna gitt i plan- och byggnadslagen. Och så kommer det. Vår vurdering var att egendomen 1131, alltså min egendom, som där är 600-700 meter från, är att detta var att vår vurdering var att egendomen 1131 inte skulle nabovarsas i förbindelse med detta dispensationsansökan. Alltså vurderingen var att jag inte skulle nabovarsas. Så då ser ut att vi väntar av Turin. Det är den typ utbyggnad vi har för oss till. Ja. Så det är inte lätt. Då har vi en korrekt. Enkelt att med den gjennomgangen jeg har tatt av konsesjonssaker også på så vidt kommunale saker med noen hederlige unntak så er dette systematisk gjennom hele vindkraftmålet. Derfor synes jeg det spennende å utlede spørsmålet videre. Nå har Stortinget sagt at i den grad det her påvises feil og mangler så skal konsesjonen stanses. De sa ikke bør, de sa skal stanses. Espen,